Så det finns ju helt klart många fall där polisen missköter sin uppgift och missköter sin ställning här i Sverige. Och då kan man ju fråga sig om... Ja just det, jag har ett annat fall förresten. Från Metro. Som berättar om när om hur poliser hanterar de värdefulla saker som de tar in. Till exempel om... Min jästug. Ja, nej men... Som att det är en brand som har skett på något ställe. Och polisen åker dit och ser vissa värdefulla saker. Och så tar de hand om dem. Så att brottsoffret ska kunna ta hand om, få tillbaka dem senare. Mm. Och de förvarar det på ett skåp. Och uppenbarligen så har Uppdrag granskning upptäckt att det är väldigt mycket pengar som försvinner från dessa förvaringsskåp bland polisen. Alltså det kan ju också vara en... Det är bara intressant grej med fyllecell. Att om man tar någon som är lite berusad, måste tömma fickorna. Och så hur ska man... Så om man är halvt berusad, minns man hur många hundralapp man hade i fickan? Nej. Men ja, fortsätt. Men i det här fallet så skriver ju polisen ner hur mycket pengar de tar på olika sätt. Alltså inte tar utan tar hand om. Och de visar att när brottsoffren kommer för att kräva tillbaka pengarna, så är de inte alltid där. Utan då är det någon polisjävel som har stulit ifrån dem. Och i fallet som beskrivs i Metro, så var det en kvinna som blev av med 35 000 kronor från ett låst kassaskåp på polishuset i Malmö. Och de säger inte så här hur många procent som det sker, vilket är tråkigt. Men de säger att att i samband med polisbeslag så är det att i 15 fall så saknas det pengar. Och i 39 av fallen så saknas föremål som smycken, mobiltelefoner eller jackor. Och du vet jag inte hur ofta de så att säga tar emot sådant, men att det endast att det sker från första början. Det visar ju på, alltså, vad ska jag säga? Att de inte är några änglar alls. Ja, men, de skäl och döda. Men inte bara det att de inte är änglar. Alltså, ja. De är ju kassa på att ha ett system för att se till att sånt här inte händer. Ja. Så det är ju både ineffektivitet och visar att de har, vad ska jag säga, dålig moral. Ja. Och en annan sak så här, att poliserna inte rycker ut till larm. Trots ökade resurser så har DN skrivit här att polisen fick flera miljarder av staten för att öka tryggheten i samhället, ändå struntar i tusentals larm om året på grund av resursbrist. Och jag för mig att det är knappt 6500 larm som de struntar i på grund av att de inte hade tillräckligt med personal. Och här ingår endast fall där polisen bedömt att de borde ryckt ut men inte haft tid. Så ifall du skulle ringt och att jag tittade snett på dig, så skulle de bara avskriva det. Och det är inte med i statistiken, utan bara larm där de borde ryckt ut men inte gjorde det. Knappt 6500. Och ett exempel här då är att en man sköts ihjäl. Polisen dröjde i över en timme, skriver DN. Och då är det någonting som borde vara väldigt högprioriterat bland polisen. Att sätta skottlossning. Borde inte det vara... Nu ska vi dit liksom. Nu jävlar, nu ska vi göra vårt jobb liksom. Lagen är lagen, här ska man inte skjuta. Lagen är alltid lagen när de stoppar folk som har kört 5 km i timmen för fort. Men när det verkligen är något riktigt, det gäller ju verkligen för när någon har blivit mördad. Ja, eller... då är det liksom, i alla fall som vi i allmänheten vill gärna tro att de prioriterar skottlossning, mord och grejer. Det är prio ett. Att, jag vet inte, sätter dit folk som kissar på allmän plats borde vara sist kanske. Men så riktigt är det ju inte, eftersom de har en kvota att fylla. Att de ska uppklara vissa antal brott och sådär. Och då är det lättaste sättet att göra det är att ställa sig i en kurva och kolla hastigheten på folk. Och som Maddox skrev att som naiv medborgare så vill man gärna tro att om de står där och har inget annat bättre för sig, borde inte det betyda att de har löst alla våldsbrott. De har nu är stan säker liksom. De har ingenting bättre för sig än att kolla hastigheten på folk. Men så är det inte, utan att
de skiter i folk som blir mördade, men sätter dit folk som kör för fort. Det är en väldigt dålig användning av resurserna. Ja. Och det är ju ett av, ska säga, problemen med staten, att resurserna går inte ut till de områden som folket mest av allt vill att de ska gå till. Nej, självklart inte. Nej, utan det bestäms av en politisk process. Mm. Där så här, politiker bestämmer att nej, men nu ska vi göra en stor kampanj mot att se till att nu ska vi ha nollvision i trafiken, nu ska banne med ingen person skadas i trafiken, och då ska vi se till så att ingen kör för fort. Mm. Vilket inte behöver ha med det första att göra. Och det är också en sak som är intressant här, att polisens prioriteringar och allmänhetens prioriteringar inte stämmer överens. Mm. För att det är inte vi är inte deras kunder. Nej, utan det är politiker som bestämmer hur mycket resurser de får. Så det är ju konstigt, naivt sett att skattebrott och våldtäkt har ungefär samma straffsats. Mm. Medan skattebrott är något som var topp ett på gemene man håller på med, skattebrott och narkotikainnehav. Att det är, ja, men de flesta kan se det som ett icke-brott. Att på sätt och vis, det är okej att arbeta svart, ju väldigt många. Okay, det finns många områden där man tycker det är okej med, så att säga, svartarbete och att fiffla lite med skatten. Ja, exakt. Fan, jag har ju liksom så här, ja, men jag är musiker. Det är ju nästan hela branschen svart. Även fast nästan alla musiker är socialister, så nästan alla musiker jobbar svart. Och då, ja, men annars skulle det inte bli någon konsert, för att det skulle bli så dyrt. Då är det väl så att det är vem det är som begår brottet som de bryr sig om. Ja, om det är Mel Svensson som hyr in en snickare för att fixa till taket eller fixa till någonting i huset, så är det okej. Okay. Ja. Men är det någon revisor som gör åt IKEA? Eller? Ja, ja, då usch. Så att staten och polisen sätter dit skattefifflar väldigt, väldigt hårt. Inte lika hårt på våldsbrott. Medans Svensson har prioriteringar omvänt. Så en lösning, eller kanske vi kan ta en annan, om privatpolis. Ja. Jag kan presentera lite siffror som finns i en väldigt bra bok av ekonomen Bruce L. Benson. Vilken bok är det? Tosöven Protect. Ja, Tosöven Protect. Ja, jätteläsvärd. Var nog, om jag ska nämna en bok som fick över mig till den ljusa sidan, den goda sidan, så var det den. Jättebra. Och den här boken försöker beskriva så här hur väl privat polis fungerar jämfört med statlig polis. Mm. Med empiri. Ja. Och här har vi en studie. Han tar upp en studie som är väldigt intressant. Han beskriver ett område som ligger i New York, i Brooklyns. Ett medelklassområde som har en privat poliskår. Eller de hade det på 90-talet? De hade det på 80-talet. Mm. Jag tror att de fortfarande har kvar det. Men studien visar hur det var på 80-talet och hur, ska jag säga, många brott som begicks i det området och hur många brott som begicks i det intilliggande området. Med statlig polis? Ja. Och sen jämför man även hur det var i resten av New York, men det behöver vi inte göra. För att vad siffrorna visar är helt klara. Exempelvis, i det området som hade privat polis 1984, det skedde inga mord per tusen invånare. Och i det omkringliggande området så begicks 0,3 mord per tusen invånare. Och sen det privata igen, så begicks 0,05 per tusen invånare. Du kan skita och säga per tusen invånare. Det är bara, allting är per tusen invånare. Okay, 0,05 våldtäkt jämfört med 0,9 våldtäkt. Rån 3,6 jämfört med 16. Misshandel, grov misshandel 1,9 jämfört med 6,1. Inbrott 2,1 jämfört med 15,4.
ja, på alla områden så är det mycket säkrare att vara in i det på i det privata i det privata med privat säkerhet. Ja. Och det finns även annan statistik som jag inte behöver ta upp, men det visar även att den privata polisen är mycket mer nöjd med sitt arbete än vad den statliga polisen är. Folket som bor i området är mycket nöjdare med den privata polisen. De känner att de har mer respekt för polisen. Och det är ju för att polisen kommer inte att jäklas med dem kanske. Men det är också en sak som ja, de kommer inte att jäklas, men också en grej som är som jag vet inte om det är exakt det exempel, men i boken så tar jag upp att privat polis jobbar mer brottsförebyggande än, ja, än att vänta på att brottet begås och sen utreda det. Och det är ju det situationstecken som inte syns i, men utreda då, eftersom de flesta brott bara avskrivs, ja, eller inte lös alls. Som uppklaras, ja, som uppklaras, ja. Tekniskt. Medans privat polis jobbade brottsförebyggande. Mm. Att de patrullerade mer. Och han skriver en sån sak som att de var alltid, om det var en person i bilen, medans statlig polis ofta är två. Mm. Det är säkrare för polisen, men det är otrolig resursslöseri. Ja, bara en sån liten sak att ja, det är fler bilar ute och patrullerar med privat polis än vad det är med statlig, eftersom de tänker mer på sin egen säkerhet än på kunderna. Ja. Så det finns väldigt mycket forskning på det här området, och det som Bruce Benson har sammanställt pekar ju på att vi borde vara mycket mer säkrare. Vi borde vara vi borde begå färre brott om vi hade privat polis än statlig. Eller via det eller ja, skitsamt. Samhället. Ja, samhället. Färre brott i samhället. Och det är ju det som är rätt av målet. Ja. Man tävlar upp att de är billigare. Mm. Också en bra, ja. De är billigare och de är effektivare helt enkelt. Ja, statlig polis är lat, resurslösande, inkompetent och våldsam. Och vi tycker att även ifall man inte håller med om att den borde privatiseras, men man kan inte säga i alla fall att dagens polis är bra. Nej. Minst sagt. Ja, det var vad vi hade sagt, ja, om ämnet. Och vi har ju kvar att prata om hur rättvisa ska ske i anarkokapitalism. Och man skulle kunna, jag vet inte, vi har mycket kvar att beskriva hur det ett fritt samhälle ska se ut, och det här kommer bli en del av det med privat polis. Så ja, tack för oss.